Okej, det som har kommit in till kunskapsakuten är följande fråga. Varför går människor till puntis men sen inte använder sina muskler? Är det bara för att retas? Jag tror nästan det. Men sen å andra sidan, vad kan man använda en helt sjukt fit kropp till? Så det är helt praktiskt. Det här är Steffi och hon ska gesa mig och utreda det här. För min kropp är lika fit. Kom. Armhävning, tagning 1. Move 1, tappa busskortet. Fint kropp, sen 3, tagning 3. Moven heter nappa väskan. Moven heter make way in the subway. Outro. Okej, så vad kan du göra med en helt supertränad kropp? Nå, jag tror att vi kan konkludera det ganska bra med